Tja, Marcus Högström här. I sommar ska jag vara i Marbella en sväng och i London och sen blir det nog mest Stockholm. Vem jag i laget helst skulle vilja spendera en sommar med är väl Linus Johansson. Skulle få ta med mig ner till Småland och visa sina marker där. Vilken spelare som kommer överraska positivt? Säger jag Mackan Davidsson. Har väl alla verktyg som behövs för att bli riktigt bra. Ha en skön sommar. Vi ses i augusti. Tja!